the scene rolled up into Alice's tribe. I don't know why she's leaving, the way she's gotta go. I guess she's got her reasons, but I just don't wanna know. Call for 24 years, I've been living next door to Alice. Alice, who the fuck is Alice? Cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått invändigt. Där finns nummer ett, Chippen. Jag är utifrån provar 7 Spero Ducere, liksom 8 Vinny Frontline. Men det är ett Chippen Joy som har tagit hand om täten. Vi har haft markförlust för 9 Vidar Palema. Ett Chip and Joy leder ur första sväng fram i andra spår där bakom 8 Vinny Frontline. Vi har i rygg på ledaren nummer 7 Spero Ducere. På gång där bakom nummer 3 Brio de Bevets som är under avancemang 500 meter, en 13,9. 3. Brio de Bevets har tagit positionen som etta i andra spår. Kollar vi längre ner som trea på innerspår finns 4 New Moon. Där i andra spår följer 5 Unique Olivia på gång i tredje spår nu. Nummer 2 Volkan Damvern. Längre ner i andra spår där finns 6 Jimmy Mack. Avslutar gör 9 Vidar Palema och 10 Vesterbo Keyholder. 2. Volkan Damvern fram via tredje upp utvändigt om ett Chip and Joy som når 1000 meter och gör det på en 15,5. Varvet återstår ett Chip and Joy i täten nu med 2 Volkan Damvern på utsidan. Där bakom har vi haft galopp för 3 Brio de Bevets. Med som tredje 7 Spero Ducere. Så har det blivit en liten lucka ner till fjärdehästen som är 8 Vinny Frontline. Ytterligare lucka till en nu attackerande nummer 6, Jimmy Mack. Men de har en bra bit fram till ledande ett Chip and Joy som leder här med 600 meter kvar. På gång nu också via tredje spår 8, Vinny Frontline. In i sista sväng i rygg på ledaren finns nummer 7, Spero Ducere. Ett Chip and Joy där framme i täten, uppe som fjärde nu nummer 6, Jimmy Mack. Men vi har ett Chip and Joy följt av 8, Vinny Frontline, 6, Jimmy Mack. Långt ner testar även 9, Vidar Palema. Upploppet kvar, det framme för ett Chip and Joy som fortfarande har greppet om det här. Ett Chip and Joy följt av nummer 8, Vinny Frontline, mitt i banan avslutar 6, Jimmy Mack. Det är ett Chip and Joy som har greppet den sista biten in mot mål. Det blir ett Chip and Joy. Hästens vårdare är Linn Gran. 2 av nummer 6, Jimmy Mack och 3 nummer 8, Vinny Frontline. Segertid är 15,9. Ja, det blev favoritseger innan det var klart. Ja, det såg väl ganska så enkelt utifrån sidan också. Vi kan väl höra vad Espen Schi upplevde i sulken idag. Nej, det var helt odramatiskt. Han löste fint från start och svarade fint på hästar under vägen. Och han blev kanske lite... Ja, gick inte undan för mycket när han blev ensam där, men det kändes bra ut. Beskriv den här hästen som ju började så bra, men ja, det har inte riktigt stämt. Nej, men så han hetsade upp sig lite bakom bilen där sist och vi körde en extra lång bilprovstart idag för att träna lite. Och han gick helt fint bakom bilen och sånt och då när han fungerar sånt då blir det bra. Vad finns det för kapacitet i honom tycker du? Ja, det kändes ut som det var mycket kvar idag och då ska han dugga på något större lopp än breddloppsdagen.
Ifrån era stall, du är klar för idag, Espen. Desafinado eller Rachmat Bell, vad tror du? De har tränat fint och Desafinado, han gör en spännande debut där, så han, det ska bli kul att se vad han kan. Alorak har strulat lite för sig själv sist, men på det bästa så är han ju aktuell där framme. Bästa chansen av dem? Det vill jag tro är Desafinado. Då får vi se hur det går. Grattis. Tackar. Segen till Espen Schi, Niklas Westerholm och Chip and Joy.